Vems hatt är det? Babbas hatt. Titta! En... Mamma. Nalle. Vems nalle är det? Diddys nalle. Titta! En... Boll. Vems boll är det? Bobbos boll. Titta! En... Mössa. Vems mössa är det? Daddas mössa. Titta! Ett... Glas. Vems glas är det? Bibbis glas. Titta! En... Klocka. Vems klocka är det? Doddos klocka. Hatt. Mamma. Nalle. Bo. Boll. Me. Mössa. Glas. Klocka. Fina saker, babblarna.